Varmt välkommen till volvosweden.se och våran YouTube-kanal. Idag tänkte jag att vi skulle släppa en liten kort video här. Det handlar om handbromsen här. Besiktningen tyckte inte att bromsen på den här sidan tog tillräckligt bra. På den här vänstra sidan här. Eller ja, det var vänstra. Ja. Så att, och vi har ju bytt bromsar förut så många gånger. Men just på den här så är det, ja, den är ju maxad på spänningen på vajern också. Så att det går inte att få den värre än vad den är nu, handbromsen. Det är sprillans nya handbromsbackar och det är sprillans nya monteringstillbehör. Sprillans ny vajer, men det går inte att få den att bli mer spänd än det. Så att jag ska visa ett litet tricks här idag tänkte jag. Så att ni får haka med till bakbromsen där. Så jag fortsätter att lossa på bultarna till bromsoxhållaren här. Så ska vi titta vad som döljer sig bakom bromsskivan här. Och det är ju då de här handbromsdelarna som sitter där. Men jag fortsätter att skruva av här så startar vi snart igen. Så, då hänger vi bara upp bromsoker lite så här medan vi tittar bakom bromsskivan här. Så att den inte hänger i bromslangen, men det där vet ni om. Så att vi ska lossa på, kika här på, nej, handbromsen i och för sig, men där, då har vi 10ans bult sitter här. Så där. Och sen kan vi ta bort bromsskivan. Nu har vi lossa på handbromsen också. Om den sitter lite fast där så har vi ändå. Och det är lite dålig bromsverkan på just den här sidan här. Så va. Och det vi ska göra i den här videon då, för att få en bättre bromsverkan på handbromsen här, så då ska vi plocka bort den här järnbiten här som sitter. Det här mellanlägget här. Och sen ska vi stoppa dit en annan liten mojäng istället. Problemet på de här modellerna V70, nu vet jag inte om det är V71 också, men när man då spänner handbromsen, då går ju bara de här sidorna ut på sidan så här. Och det tar ju ingenting här bak. Det är det problemet är på de här modellerna. Så att vi ska ta bort den här fjädern.
Och den här ska man kunna ta ut med bara fingrarna på det där viset. Nästan bara fingrarna. Så. Och den här mellan järnbiten här, det är den vi ska plocka loss härifrån. Man får trixa lite. Den här järnbiten, den sitter inte original på Volvo 850 vad jag vet. Jag vet inte på V71. Men när Volvo konstruerar den här så använder de det här på alla fall på de här modellerna. Det här är inget bra. Det kan strula ganska rejält. Och handbromsen är inte säker att det blir någon vidare bromsverkan på. Så att det är den här vi ska byta ut idag. Det vi ska göra nu för att få en bättre bromsverkan på handbromsen, det är att byta ut den här dåliga järnbiten här mot den här. Sen det är ett justeringskit till handbromsen på de här modellerna. Så att vi ska sätta dit den här istället. Och som jag sa när filmen började här, det är att när vi drar i handbromsen nu, vi har nya sprillans nya bromsbelägg, sprillans nya fjädrar överallt, ny handbromsvajer, men jag får ingen bra verkan på handbromsen. Vi drar fullt ös på spaken och då rullar fortfarande bilen iväg. Så att det är egentligen noll bromsverkan. Det finns en liten bromsverkan säger besiktningen, men det är inte mycket. Vi ska se nu på den här när vi monterar det här hur det ser ut och vilken skillnad det gör. Och de här monterar vi på det här viset, ska vi se. Vi tar den där. Så. Och sen skruvar vi, nej vi gör något tvärtom tror jag. Vi tar den där istället naturligtvis. Så gör vi då. Och sen skruvar vi den här nere i botten här. Lite dåliga gänger på just den här va. Ja, den går lite trögt den här, men ja. Och sen när vi nu ska spänna justeringen, eller spänna handbromsen här, då justerar vi på den här. Och när vi då snurrar på den här, ser ni vad som händer? Då blir den här längre, den liksom får ju den kommer dra upp de här bromsbackarna ännu mer. Så att det blir, ja det kommer bli bra det här. Fast den här var lite dåliga gänger på känner jag. Den är inte surrar riktigt bra, men det funkar. På V-Parts köpte jag de här. Och artikelnumret på V-Parts. Här ska vi se. Så heter de. Ligger på en 70 kronor tror jag för en sån här. Och då köpte jag 2 stycken då, till varje sida här då. Så att nu när vi gör så här, då sätter vi på den här på det här viset. Den tar vi på den där sidan. Och den här rackaren, den ska ligga på den där sidan. Så där kommer det se ut. Ser ni? Försöka zooma in lite grann här så att ni ser. Så va? Där har vi den. Och då när vi spänner handbromsen här, då tar vi ju hjälp av en mejsel här emellan bulthålen här. Och sen får vi liksom spänna den på det här viset. Sen är. Och det här kan man göra liksom när bromsskivan sitter på sen. Vi ska göra det. Som ni ser nu så åker liksom bromsskivan, eller bromsbeläggen, bromsbackarna, de åker ju liksom upp så här. Så att. Och det här har jag gjort på andra sidan. Den funkar jättebra. Det vart ju tvärstopp när jag drog i handbromsen nu. Så att det här är ju en toppengrej för er som får problem. Precis som jag fick här med ena sidan av handbromsen här. Och vi ska skicka på bromsskivan nu här. Så jag tror att på andra sidan så hade den här längst ner. Annars gick det inte få på bromsskivan här. Vi ska prova.
har den på det där viset för att se. Den ska vi ha här. Så att då skickar vi bara ner den så. Och sen in på det där viset. Så, den gör ingenting. Den kan vara där när man ska spänna handbromsen sen. Nu ska vi se om vi kan få på den här skivan igen då. Och då brukar jag alltid sätta det här skruvhålet där man skruvar fast skivan. Brukar alltid uppåt här. Då ser man ju. Så. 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 Sådär. Och sen då så ska vi se om vi kan försöka justera den här lite grann här då. Ska se vart vi har den då. Där har vi den. Och då om man går in och sen känner man när det liksom snurrar där inne. Då får man liksom känna efter också här. Och då brukar man kunna spänna den här tills skivan nästan, ja, den ska skrapa lite grann i handbromsbackarna där inne. Det vart nog för mycket, va? Ja, jag får nog släppa på lite. Jag får nog släppa på en lite grann här. Vänta, ta bort den. Och då tar vi den tillbaka ett hack här. Kom igen nu. Nu då. Nej, inte riktigt. Inte riktigt nöjd. Nej, vi kan. Ja, nu går han lite för enkelt tycker jag. Jag vill gärna ha en lite mer. En till. Han får inte gå för enkelt heller. Runt. Nej, en till tar vi. Här får man fippla lite grann tills, som sagt, tills handbromsbackarna skrapar lite grann i skivan när man rullar på hjulet eller rullar på skivan här. Tar den till, va? Jag tror det där blir bra. Tar en tillbaka. Så, va? Så, nu. Där är det. Jag tar den lite grann i handbromsbackarna. Nu kommer den slitas ner rätt så fort där inne, den här halva millimetern som ligger och trycker på här. Men då kommer det bli jättefin handbroms när vi väl drar i den sen. Så att tipset är, ni som inte får igenom er bil på besiktningen för grund av handbromsen tar för dåligt, eller att ni har monterat nya grejer, då är ju trixet det att man byter ut den här rackaren emot en sån här handbromsjustera kit. Och jag skriver artikelnummer i beskrivningen också till V-parts nummer där, så att ni har.
Det var en liten kort video för idag. Tumma gärna upp videon. Glöm inte prenumerera så ses vi i nästa video. Tack för mig. Tjo hej! Ja, då har vi varit och besiktat om Volvon här då, V70. Som jag visar i videon så har ju inte handbromsen funkat något vidare. Men med de där justeringsmojängerna så funkar det ju riktigt bra. Kolla. Så nu är ju Volvon här helt besiktad och färdig 1 år framåt här igen. Vad skönt, men det var lite huvudvärk ett tag på handbromsen. Men då vet ni, alla ni som har problem med parkeringsbromsen på de här V70-modellerna, så skaffa de där justeringsmojängerna så kommer det att lösa sig.